Lektion 1. Modevall. Jag brukar gå för mörkare färger som svart och marinblå. De här är så mångsidiga och klassiska. Jag förstår helt. Mörka färger kan vara så eleganta och lätta att blanda och matcha med olika outfits. Exakt. Dessutom tenderar de att vara mer förlåtande när det gäller fläckar eller slitage. Det är sant. Har du ett favoritmärke som du gillar att bära? Jag gillar verkligen kläder från ett märke som fokuserar på kvalitet och tidlös design. Det är ett bra val. Kvalitetsbitar kan hålla i flera år och förbli i stil. Ja, jag föredrar att investera i färre, högkvalitativa artiklar snarare än en större mängd billigare kläder. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det handlar om att bygga en garderob som speglar din personliga stil. Absolut. Jag tror att jag ska hålla utkik efter fler bitar i de klassiska färgerna. Lektion 2. Utomhus och anslutning. Utomhus är det bästa. Jag tror att det kommer att bli en minnesvärd tid att ansluta till naturen och varandra. Jag håller helt med. Det är något magiskt med att vara ute, omgiven av frisk luft och vacker natur. Exakt. Det gör att vi kan undkomma liv och rörelse i det dagliga livet och varva ner. Ja! Plus, utomhusaktiviteter kan vara ett bra sätt att stärka vänskap och skapa varaktiga minnen. Jag kan inte vänta på vår vandringstur. Det kommer att bli ett fantastiskt äventyr. Jag också. Att utforska nya spår och njuta av landskapet tillsammans kommer att bli oförglömligt. Definitivt. Jag ser fram emot skrattet, utmaningarna och den fantastiska utsikten vi kommer att stöta på. Det handlar om upplevelsen och jag är säker på att vi kommer att ha massor av historier att dela efteråt. Visst. Låt oss planera några roliga utomhusspel också. Det kommer att göra resan ännu roligare. Lektion 3. Diskutera siffror. Jag har specifika siffror i åtanke för vårt projekt. Låt oss diskutera det vidare och nå en solid slutsats. Låter som en plan. Att ha tydliga siffror kan hjälpa oss att fatta mer välgrundade beslut framåt. Exakt. Vi måste se till att våra mål är realistiska och mätbara för att spåra våra framsteg effektivt. Jag håller helt med. Det är viktigt att vi anpassar våra förväntningar med vad som är möjligt inom vår tidslinje. Ja, och jag tror att dela upp det i mindre milstolpar kan göra det lättare att hantera. Det är en bra idé. Det kan också hjälpa oss att fira små segrar på vägen och hålla oss motiverade. Absolut. Låt oss lägga ut siffrorna och bestämma den bästa åtgärden tillsammans. Jag ser fram emot att samarbeta om detta. Det är alltid bra att brainstorma idéer med någon annan. Visst. Vi kommer att komma med en solid plan som vi båda kan känna oss säkra på. Lektion 4. Följande tecken. Jag förstår. Följ bara skyltarna och be om hjälp om du behöver det. Det är det bästa sättet att navigera på nya platser. Exakt! Det är så lätt att gå vilse, men de flesta är vänliga och villiga att hjälpa till om du frågar. Ja, jag har upptäckt att lokalbefolkningen ofta har de bästa tipsen för att komma runt och upptäcka dolda pärlor.
Absolut! Det är en del av äventyret att interagera med andra och lära av deras erfarenheter. Plus, det kan leda till några oväntade och härliga möten på vägen. Jag håller helt med. Dessa spontana stunder blir ofta de bästa minnena från en resa. Ja! Det handlar om att omfamna resan och vara öppen för nya upplevelser. Exakt! Jag känner att varje resa erbjuder en möjlighet till tillväxt och upptäckt om vi låter det. Låt oss ha det i åtanke när vi utforskar. Varje ögonblick kan vara ett äventyr. Lektion 5. Packningsljus. Tänk på att packa lätt. Det gör verkligen resan så mycket enklare och roligare. Jag håller helt med. När du inte behöver släpa runt tunga väskor kan du fokusera på upplevelsen. Exakt! Plus, det tvingar dig att vara selektiv om vad du verkligen behöver för resan. Ja, det är fantastiskt hur befriande det kan vara att resa med bara det väsentliga. Och att vara öppen för nya upplevelser kan leda till oväntade äventyr, vilket är vad resor handlar om. Absolut! Ibland kommer de bästa ögonblicken från spontanitet snarare än strikt planering. Visst! Låt oss göra det till ett mål att omfamna vad som kommer vår väg under våra resor. Jag älskar den idén. Resan är lika viktig som destinationen, trots allt. Ja! Med det tankesättet kommer vi säkert att skapa oförglömliga minnen. Lektion 6. Njut av japanska rätter. Tyckte du om de japanska rätter vi åt häromkvällen? Sushi, sashimi och tempura var alla så läckra. Absolut. Sushi var otroligt fräsch och jag älskade hur smakerna blandades ihop. Ja. Varje stycke var som ett litet konstverk och presentationen var lika imponerande som smaken. Jag håller med. Och sashimi var så öm. Det smälte praktiskt taget i min mun. Det är fantastiskt hur kvalitetsingredienser kan höja en maträtt. Exakt! Och hur är det med tempura? Den krispiga konsistensen var en perfekt kontrast till de andra rätterna. Tempura var förtjusande. Jag uppskattar hur lätt och luftigt det var, vilket gör det lätt att njuta av, utan att känna sig tung. Visst! Jag tror att prova en mängd olika rätter är det bästa sättet att uppleva japansk mat. Definitivt. Varje maträtt erbjuder något unikt och det är kul att dela och prova allt tillsammans. Jag är glad att vi bestämde oss för en full spridning. Det gjorde kvällen ännu roligare. Lektion 7. Rätter och matematik. Det här är som att ha en hel del smutsiga diskar efter kvällsmat. Att tillämpa matematik är som att tvätta och organisera dem. Det är en smart analogi. Precis som med rätter kräver matematik att vi delar upp komplexa problem i hanterbara delar. Exakt! När man står inför en stor ekvation kan det kännas överväldigande, precis som en hög med smutsiga diskar. Ja, men när du börjar ta itu med en maträtt eller en del av ekvationen åt gången blir det hanterbart. Jag tycker att fokus på ett steg i taget hjälper till att rensa mitt sinne och gör processen mindre skrämmande. Absolut.
Och i båda fallen är tillfredsställelsen med efterbehandling så givande. Visst, det finns en viss glädje i att se allt rent och organiserat, vare sig det är i köket eller i matte. Jag håller med. Det handlar om att utveckla goda vanor som gör processen smidigare på lång sikt. Ja, kanske borde vi tillämpa denna metod också på andra områden i våra liv, som att planera projekt. Lektion 8. Nya nyckelavgifter. Det är en lättnad. Kommer det att tillkomma någon extra kostnad för den nya nyckeln? Jag är inte säker. Jag hoppas inte. Det skulle vara trevligt om de bara kunde tillhandahålla det utan några extra avgifter. Ja, särskilt eftersom att förlora en nyckel kan hända vem som helst. Det vore orättvist att införa ytterligare kostnader. Exakt! Det är en del av att upprätthålla god kundservice att vara förståelig i dessa situationer. Jag håller med. Om de tar betalt hoppas jag att det är rimligt och inom ett rimligt intervall. Ja, en liten avgift för besväret är förståeligt, men det borde inte vara överdrivet. Jag tycker att det är viktigt för företag att ta hänsyn till sina kunders perspektiv i dessa frågor. Absolut. Tydlig kommunikation om eventuella avgifter kan hjälpa till att undvika missförstånd. Visst. Låt oss hoppas att de hanterar det bra och håller oss informerade om vad vi kan förvänta oss. Lektion 9. Bedårande former. Vad sägs om den här? Den är formad som en katt. Den är bedårande. Det är det verkligen. Jag älskar hur kreativa och roliga dessa mönster är. De ger ett leende i någons ansikte. Ja, och jag märkte att de har en hundformad också, som är lika söt. Det är fantastiskt. Det är perfekt för djurälskare. Att ha alternativ för både katter och hundar är en bra idé. Absolut. Det är trevligt att se produkter som firar våra lurviga vänner på ett så lekfullt sätt. Jag håller med. Dessa former gör att vanliga föremål känns speciella och unika, vilket ger karaktär till vilket utrymme som helst. Ja, det handlar om att integrera roliga element i vårt dagliga liv. Och dessa mönster gör just det. Definitivt. Jag tror att de skulle vara fantastiska presenter till vänner som också är husdjursälskare. Det är en bra poäng. Det är alltid trevligt att ge något som speglar någons intressen. Lektion 10. Rensning. Jag har rensat mitt hem nyligen och det känns fantastiskt att släppa saker jag inte längre behöver. Det är jättebra. Dekluttring kan verkligen hjälpa till att skapa ett mer fredligt och organiserat utrymme. Exakt. Jag insåg inte hur mycket saker jag höll fast vid förrän jag började gå igenom allt. Det är förvånande hur snabbt röran ackumuleras, eller hur? En ny start kan kännas uppfriskande. Ja. Jag har märkt att ha mindre röran gör det lättare att fokusera på det som verkligen betyder något i mitt utrymme. Absolut. Dessutom är det befriande att släppa saker som inte längre tjänar ett syfte i ditt liv. Visst, jag hittade till och med några saker jag kunde donera, vilket fick mig att må bra med att ge tillbaka. Det är underbart. Det är fantastiskt att veta att din rensning kan gynna andra också. Ja,
Jag tror att jag kommer att fortsätta denna process och göra det till en vanlig vana att hålla mitt utrymme organiserat. Lektion 11. Fräscht och modernt utseende. Jag siktar på ett friskt och modernt utseende i mitt vardagsrum. Det låter bra, eller hur? Absolut. Ett friskt utseende kan verkligen förändra atmosfären och få den att kännas mer inbjudande. Ja! Jag har funderat på några nya färger och möbler för att uppnå den moderna atmosfären. Det är en fantastisk idé. Använder du någon specifik färgpalett i åtanke för redesignen? Jag lutar mig mot neutrala toner med färgtoner för att hålla saker livliga men ändå sofistikerade. Det låter vackert. Det är ett bra sätt att skapa balans och lägga till personlighet i ditt utrymme. Visst, jag tror att införlivande av växter också kan ge en uppfriskande touch till den moderna estetiken. Definitivt. Grönska tillför liv och värme, vilket gör att ett utrymme känns mer dynamiskt och levande. Jag kan inte vänta mig att se hur allt går ihop. Det kommer att bli ett spännande projekt. Lektion 12. Flexibilitet i avlägsna områden. Flexibilitet i avlägsna områden är avgörande. Det ger mig alltid fler alternativ när jag planerar resor. Jag håller helt med. Att vara anpassningsbar möjliggör en roligare upplevelse, särskilt på okända platser. Ja! Det är viktigt att ha en reservplan, särskilt när tillgången till resurser kan begränsas. Exakt. Ibland händer oväntade saker, och att vara flexibel hjälper oss att hantera dessa förändringar lättare. Jag tror att det också tillåter oss att utforska nya möjligheter som vi kanske inte hade övervägt initialt. Absolut. Det kan leda till att upptäcka dolda pärlor som gör resan ännu mer speciell. Så, finns det något specifikt i ditt sinne som du vill utforska under vårt nästa äventyr? Jag är intresserad av att kolla in några lokala marknader eller evenemang. De visar ofta kulturen vackert. Det låter perfekt. Låt oss hålla våra planer öppna så att vi kan anpassa oss när vi upptäcker nya saker. Lektion 13. Vikten i konsumenternas val. Betydelsen i konsumenternas val växer definitivt. Det blir en nyckelfaktor för hur människor handlar. Jag håller helt med. Fler konsumenter överväger etiken bakom sina köp idag. Ja, oavsett om det handlar om hållbarhet, rättvis handel eller lokala inköp, människor blir mer medvetna om deras inverkan. Exakt. Det är uppmuntrande att se att konsumenterna vill fatta välgrundade beslut snarare än att bara gå efter det billigaste alternativet. Visst. Denna förändring får varumärken att vara mer transparenta om sina metoder och produkter. Absolut. Det är en win-win situation eftersom det uppmuntrar till bättre praxis i branschen totalt sett. Jag tror att det också främjar en känsla av gemenskap eftersom människor stöder lokala företag och etiska varumärken. Ja, att veta att ditt köp gynnar samhället eller miljön gör att det känns mer meningsfullt. Låt oss hoppas att denna trend fortsätter att växa. Det kan leda till en mer ansvarsfull marknad. Lektion 14. Utforska alternativ. Definitivt utforska alla dessa alternativ. Det är en så bra plan att hålla våra möjligheter öppna. Jag håller helt med. Att ha en mängd olika val kan leda till mer spännande upplevelser och upptäckter.
Ja, det gör att vi kan hitta den bästa passformen för våra behov och preferenser, vilket är så viktigt. Exakt! Dessutom uppmuntrar det oss att tänka utanför boxen och vara kreativa med våra beslut. Visst, jag tror att det också är fördelaktigt att väga för- och nackdelar med varje alternativ innan du gör ett val. Absolut. Att diskutera våra alternativ kan hjälpa till att klargöra vad som är viktigast för oss i alla situationer. Det handlar om att fatta välgrundade beslut som överensstämmer med våra mål och värderingar. Ja, jag ser fram emot att dyka djupare in i våra alternativ och se vart det leder oss. Jag också. Låt oss få ut det mesta av denna möjlighet och njuta av resan framåt. Lektion 15. Elegant och semiformell. För tillfället, vad sägs om något elegant och semiformellt? Det skapar en fin balans. Det låter perfekt. Det är ett bra sätt att se polerad ut utan att vara alltför formell. Exakt, en elegant outfit kan höja atmosfären och få alla att känna sig speciella. Jag håller med. Dessutom möjliggör det lite kreativitet när det gäller att välja stilar och tillbehör. Ja, jag tror att en fin klänning eller skräddarsydd kostym skulle passa vackert för evenemanget. Absolut. Och vi kan komplettera våra kläder med eleganta skor och smakfulla smycken. Visst. Det handlar om de små detaljerna som kan göra stor skillnad i vårt övergripande utseende. Håller med. Jag är glad att se vad alla andra bär. Det ska bli kul att dela stilar. Ja. Låt oss göra en plan för att träffas i förväg, för att samordna våra kläder. Lektion 16. Njuta av naturen. Du vet, jag älskar de dagarna när vi går ner till dammen och kastar stenar i vattnet. Det är ett så enkelt nöje. Det är det verkligen. Det är något så terapeutiskt med att se krusningarna spridas över ytan. Exakt! Och efter det kan vi njuta av lite glass medan vi njuter av solen. Ja! Glass är den perfekta behandlingen för en varm dag vid vattnet. Har du en favoritsmak? Jag är en stor beundrare av mintchokladchip. Det är uppfriskande och utsökt. Bra val! Jag brukar gå för kakor och grädde. Det är bara så tillfredsställande med alla dessa bitar. Och då kan vi naturligtvis avsluta dagen med en grill. Att grilla utomhus är ett så roligt sätt att spendera tid tillsammans. Absolut! Det finns inget som lukten av att laga mat på grillen medan du kopplar av ute. Ja, det skapar den perfekta atmosfären för en avslappnad kväll med vänner. Lektion 17. Prioritera träning. Vad sägs om att prioritera träning i vårt dagliga liv? Jag har känt dess fördelar på första hand nyligen. Det låter som en fantastisk idé. Regelbunden träning kan verkligen öka vårt humör och energinivåer. Exakt! Jag har märkt att efter ett träningspass känner jag mig mer fokuserad och redo att ta itu med dagen. Jag känner på samma sätt. Det är fantastiskt hur bara lite fysisk aktivitet kan förändra vårt tänkesätt. Ja! Dessutom hjälper det till med stressavlastning, vilket är så viktigt i våra livliga liv. Absolut. Att hitta tid att träna kan vara utmanande, men det är definitivt värt det. Vilken typ av träning tycker du mest om? Jag älskar att springa i parken.
Jag föredrar yoga. Det håller mig flexibel och centrerad, plus det känns bra att varva ner på det sättet. Det låter underbart. Kanske kan vi motivera varandra att hålla sig aktiva och prova nya saker tillsammans. Lektion 18. Utforska en närliggande stad. Vad sägs om att utforska en närliggande stad som vi inte har varit i förut? Det kan vara ett roligt äventyr. Det låter spännande. Jag älskar att upptäcka nya platser, särskilt när de har unika butiker och lokala matställen. Exakt. Det är något speciellt med att vandra genom en ny stad och hitta dolda pärlor. Ja, jag tycker också om att lära mig om historien och kulturen på olika platser vi besöker. Jag också. Det ger så mycket djup till upplevelsen. Har du några specifika städer i åtanke? Jag har hört bra saker om den bara 1 timme bort. De har en härlig marknad och vackra parker. Det låter perfekt. Vi borde definitivt kolla in det. Att utforska en marknad kan leda till några läckra upptäckter. Absolut. Låt oss också ta med våra kameror för att fånga ögonblicken och dela vårt äventyr. Bra idé. Jag kan inte vänta med att se vad vi hittar och skapa några underbara minnen. Lektion 19. Erbjuda hjälp. Inga problem. Låt mig bara veta om du behöver ytterligare hjälp. Jag är här för att hjälpa. Jag uppskattar det. Det är alltid trevligt att veta att någon är villig att ge en hand när det behövs. Absolut. Ibland handlar det bara om att ha någon att prata med eller studsa idéer från. Exakt. Samarbete kan leda till bättre resultat och jag värdesätter ditt stöd. Tack. Jag tror att lagarbete ofta resulterar i mer kreativa lösningar. Jag håller helt med. Det är fantastiskt att ha någon att dela resan med. Ja, och om du behöver hjälp med något specifikt, tveka inte att fråga. Jag ser fram emot att ta itu med utmaningar tillsammans och göra processen trevlig. Samma här. Låt oss få ut det mesta av vårt samarbete och njuta av upplevelsen. Njuta av upplevelsen. Lektion 20. Tävla om underhållning. För allmänhetens underhållningsdollar tävlade ligor kraftigt om de bästa spelarna för att bli framgångsrika. Det är så sant. Det är fascinerande hur mycket ansträngning som går för att locka topptalanger inom sport. Ja, konkurrensen mellan ligor kan leda till bättre spel och mer engagerande upplevelser för fansen. Exakt. Det höjer spelkvaliteten och håller publiken upphetsad och kommer tillbaka för mer. Och det handlar inte bara om spelarna. Det handlar också om den övergripande upplevelsen, inklusive faciliteter och underhållning. Absolut. Lag letar ständigt efter sätt att förbättra fanupplevelsen, från speldagsevenemang till kampanjer. Det handlar om att skapa en minnesvärd atmosfär som håller fansen lojala och engagerade. Ja. Jag tror att ju mer innovativa och underhållande de är, desto mer framgångsrika kommer de att bli. Visst. Det är en spännande tid för sport. Och jag kan inte vänta med att se hur det utvecklas vidare. Lektion 21. Människors potential.
Vi bör fokusera på alla våra medarbetares potential. Det är viktigt för att bygga en bättre framtid. Absolut. När vi investerar i individer och samhällen skapar vi möjligheter för alla att trivas. Ja, att ge människor möjlighet att nå sin fulla potential leder till ett mer innovativt och produktivt samhälle. Exakt. Det handlar om att erkänna styrkor och ge stöd för att hjälpa andra att lyckas. Jag tror att främjandet av en kultur av samarbete och uppmuntran kan göra en betydande skillnad. Definitivt. När människor känner sig värderade och stödda är de mer benägna att bidra positivt. Det är viktigt att skapa miljöer där alla har en chans att lysa och dela sina talanger. Jag kunde inte hålla med mer. Tillsammans kan vi bilda en mer perfekt union genom att lyfta upp varandra. Ja, låt oss fokusera på initiativ som främjar tillväxt och inkludering för alla. Lektion 22. Utforska efter husdjur. Jag har skapat ett utrymme för mitt husdjur att utforska och leka på. Det är så viktigt för deras lycka. Det är fantastiskt. Jag slår vad om att ditt husdjur älskar det. Att ha ett dedikerat område gör stor skillnad. Ja, jag har märkt att de är mycket mer aktiva och nyfikna när de har utrymme att ströva omkring. Absolut. Husdjur trivs när de kan engagera sig i sin miljö och utforska nya saker. Jag tror att det också hjälper till att minska tristess och håller dem mentalt stimulerade. Ja, det är viktigt för deras allmänna välbefinnande. Vilken typ av aktiviteter har du i rymden? Jag har inkluderat klätterstrukturer och leksaker för att hålla saker intressanta för dem. Det låter fantastiskt. Jag skulle gärna se hur de interagerar med allt du har ställt in. Jag kommer definitivt att dela några videor. Det är så underhållande att se dem spela. Lektion 23. Undvik smärta. Ibland, vad vi rimligen kan göra för att undvika smärta är vårt misslyckande. Det är en komplex idé. Ja, det är ett tankeväckande uttalande. Det är intressant hur våra val antingen kan skydda oss eller hålla oss tillbaka. Exakt. Ibland hindrar rädsla för misslyckande oss från att ta nödvändiga risker för tillväxt. Och det är viktigt att inse att obehag kan leda till värdefulla lektioner och personlig utveckling. Absolut, att omfamna utmaningar hjälper oss ofta att bygga motståndskraft och styrka. Ja, det är en balans mellan att undvika onödig smärta och möta utmaningar direkt. Jag tycker att det är viktigt att reflektera över våra erfarenheter och lära av dem, oavsett om de är bra eller dåliga. Definitivt. Varje erfarenhet kan lära oss något värdefullt om vi är öppna för det. Låt oss ha det i åtanke när vi står inför nya utmaningar. Det kan hjälpa oss att växa och utvecklas. Lektion 24. Säkra tidiga erbjudanden. Ja, det är bäst att säkra de tidiga flygerbjudandena. Att planera framåt kan spara mycket pengar. Absolut. Jag försöker alltid boka mina biljetter i förväg för att undvika prisökningar i sista minuten. Exakt. Det ger dig sinnesfrid att veta att dina reseplaner är inställda. Dessutom kan tidig bokning ofta ge dig fler alternativ för flyg och boende. Ja!
Det är trevligt att ha flexibilitet när det gäller att välja den bästa resplanen som passar dina behov. Och glöm inte att kolla in ansedda resesidor. De kan hjälpa dig att hitta de bästa erbjudandena. Visst. Att jämföra olika webbplatser kan leda till betydande besparingar och bättre val. Jag letar alltid efter recensioner och betyg för att säkerställa att jag bokar med en pålitlig tjänst. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att göra din forskning innan du gör några åtaganden. Lektion 25. Restoaliteter. Rätt! Och hur är med toalettartiklar? Det är alltid viktigt att komma ihåg att ta med shampoo i resestorlek och andra nödvändigheter. Absolut. Föremål i resestorlek sparar utrymme i ditt bagage och är praktiska för korta resor. Ja. Dessutom hjälper de dig att undvika besväret med att checka in bagage med överdimensionerade föremål. Exakt. Jag tycker också att packning av en liten toalettpåse gör det lättare att hålla allt organiserat. Det är en bra idé. Jag brukar göra en checklista för att se till att jag inte glömmer något viktigt. Jag gör samma sak. Det hjälper verkligen att ha en plan när man packar för en resa. Visst. Låt oss se till att vi har allt klart innan vårt nästa äventyr. Ja, att vara organiserad gör att vi kan fokusera mer på att njuta av våra resor snarare än att oroa oss för detaljer. Absolut. Jag är glad att se vart vår nästa resa tar oss. Lektion 26. Uppfriskande atmosfär. Det låter uppfriskande. Vad sägs om en doft för att skapa en romantisk atmosfär i rummet? Jag tror att en lätt blommig doft kan vara perfekt. Det ger en så härlig touch till atmosfären. Absolut. Något som lavendel eller jasmin kan verkligen sätta stämningen och få utrymmet att kännas mysigt. Ja, och ljus med dessa dofter kan skapa en varm glöd, vilket förbättrar den övergripande upplevelsen. Jag älskar tanken på att använda ljus. Det flimrande ljuset ger en känsla av intimitet som är svår att slå. Dessutom gör det mjuka ljuset från ljus att allt känns mer inbjudande, tycker du inte? Definitivt. Och kanske att para ihop den med lite mjuk musik skulle komplettera den romantiska miljön perfekt. Det är ett bra förslag. Musik kan verkligen höja stämningen och göra kvällen oförglömlig. Jag kan inte vänta med att prova detta. Det låter som en perfekt plan för en speciell kväll tillsammans. Lektion 27. Bekvämlighet för matlagning. Jag har funderat på hur mycket lättare matlagning kan vara med rätt verktyg. Jag håller helt med. Det skulle göra matlagningen bekvämare och effektivare, särskilt under hektiska vardagar. Har du funderat på att investera i några moderna köksredskap för att hjälpa till med det? Ja, jag köpte nyligen en multikokare och det har förändrat hur jag lagar mat. Det låter användbart. Vilka funktioner tycker du är mest användbara? Möjligheten att tryckkoka och långsamt laga mat i en enhet sparar mig så mycket tid och ansträngning. Jag kan föreställa mig. Har du ett favoritrecept du gillar att göra med det? Jag älskar att göra rejäla grytor. De är perfekta för matlagning och smakar ännu bättre nästa dag. Låter läckert.
Vilka ingredienser brukar du inkludera i dina grytor? Lektion 28. Trädgårdstips. Jag har funderat på hur jag ska ta bättre hand om mina krukväxter på sistone. Det är en bra idé. Att vattna dem en gång i veckan eller när jorden är torr är avgörande för deras hälsa. Har du några tips om hur du ger tillräckligt med solljus för dem? Ja, att placera dem nära ett fönster som får indirekt solljus gör underverk för de flesta växter. Det är vettigt. Vad sägs om näringsämnen? Hur säkerställer du att de får tillräckligt? Jag brukar gödsla dem varannan månad för att ge dem en liten boost. Har du hittat en specifik typ av gödselmedel som fungerar bäst för dig? Organiska gödningsmedel är min favorit. De är skonsamma men ändå effektiva för att främja tillväxt. Det är bra att veta. Hur ofta kontrollerar du markfuktigheten? Lektion 29. Den surrande maskinen. Jag testade nyligen en ny köksmaskin och det surrade högt när det fungerade. Det låter spännande. Vilken typ av maskin var det? Det var en höghastighetsmixer och den snurrade galet medan man blandade allt ihop. Jag kan föreställa mig. Gjorde det ett bra jobb med ingredienserna du använde? Ja, det blandade allt smidigt, men jag blev förvånad över hur högt det var. Ibland kan de kraftfulla maskinerna vara lite bullriga, men resultaten är ofta värda det. Exakt. När det slutade snurra öppnade jag dörren och gick ut i ett mycket doftande kök. Det låter förtjusande. Vad gjorde du som luktade så gott? Jag förberedde en färsk fruktsmoothie. Fruktens doft var otrolig. Lektion 30. Färgval. Jag har letat efter en ny jacka och hört att du har den i olika färger. Ja, vi har det i blått och svart som är både klassiska och snygga alternativ. Det är jättebra. Tror du att en färg är mer mångsidig än den andra? Definitivt tenderar svart att gå med nästan vad som helst, vilket gör det till ett säkert val för de flesta kläder. Men jag tycker att blått lägger till en fin färgklick. Det kan lysa upp en look. Jag håller med. Blått kan vara mycket uppfriskande, särskilt under vår- och sommarmånaderna. Har du en personlig favorit mellan de två? Jag föredrar personligen blått eftersom det kompletterar min hudton vackert. Intressant val. Tror du att färgen påverkar hur människor uppfattar dig?